Sofia Wistams enorma oro för barnen, sitter och gråter i bilen. Sofia Wistam är mamma till 4 barn. I och med världsläget berättar hon nu om sin oro. Jag sitter och gråter i bilen, säger hon till Hänt. Sofia Wistam, 56, är en av Sveriges mest älskade programledare. Hon slog igenom med barnprogrammet Soffipropp och sedan dess har hon hunnit bocka av stora tv-program som till exempel Stadskampen, Fame Factory och Sofias Änglar. Nu senast kunde vi även se henne som programledare för Naked Attraction och nyligen avslöjade hon att det kommer bli en ny säsong. När det kommer till privatlivet är Sofia mamma till 4 barn. Sonen Kid Eriksson, 31, dottern Cindy Ram, 23 och sönerna Texas, 19 och Lennox, 17. I podden Wahlgren Wistam berättar Sofia ofta om familjelivet och att det snart börjar bli dags för de 2 yngsta barnen att flytta ut. Sofia Wistam om rädslan och oron för barnen. Men den senaste tiden har hon pratat mycket om rädslan över det onda i världen just nu, speciellt om Israel-Palestina-konflikten. När Hänt träffar Sofia på Guldörat berättar hon mer om oron, både för sig själv och barnen. Jag kan säga att just nu med världsläget så är jag rädd för att det ska hända något överallt. Jag är orolig för mina barn som inte alla är i Sverige, säger Sofia till Hänt och fortsätter. Jag är orolig för vad som ska hända om man går på stan. Alltså jag tycker att det är superläskigt. Jag sitter och gråter i bilen ibland för att jag hör nyheterna och bara vart är världen på väg. Sofia Wistam om dödsfallet i familjen. Sofia har haft det hektiskt den senaste tiden. Allt ifrån resor och roliga saker till betydligt tråkigare saker. Nyligen var hon nämligen på begravning då hennes styvmamma har gått bort. I podden berättade hon att hon reagerade mycket starkare än hon hade trott att hon skulle göra. Jag tänkte när jag gick dit att jag inte kommer gråta, jag är liksom klar med henne och den sorgen, för hon hade ju gått bort några veckor tidigare liksom. Men nej, jag grät såklart jättemycket, det var musiken, men också att få den här fina historien om hennes liv, sa Sofia då i podden. På Instagram berättade hon mer om sorgen. Fint avsked från min styvmamma igår. En fin minnesstund med tårar, musik och minnen. Och framförallt tacksamhet för tiden med äventyr. När gästerna gick hem, fick alla ta med sig blommor. Denna fantastiska bukett fick följa med till butiken idag.